Erik heter jag. Hej. Är det okej att jag låter honom filma här? För jag brukar dokumentera allt jag gör. Det är så här att jag är så glad att jag har dig som coach nu. Men jag funderar på hur man tänker när man söker jobb. För jag har aldrig sökt jobb. Jag vet inte hur man gör. Hur ska jag tänka? Jag har liksom inte varit arbetssökande förut. Jag har ju jobbat som affärsman, flugit runt mycket. Och så har jag en liten dotter som heter Emma. Jag har ju haft så bra jobb så jag har kunnat gå till dagis där och sjunga tillsammans med dagisfröknarna. Och sen så gjorde de var där och filmade. Jag filmar ju det också för jag tycker om att filma det jag gör. Och då Helenius hörna, vet du, någon parodi på det där. Att de skulle ta in på Kumlaanstalten för att sätta av sin tid. Va? Men jag spår ju tid för att jag hade ett sånt jobb då. Nu har jag jättemycket tid men jag vill jobba. Så hur gör jag, Sven? Det jag har tänkt i alla fall, utan du avbryter mig nu, det är att jag skulle vilja starta ett dagis. För jag har ju gått så mycket på Emmas dagis nu och varit där med dem och läst historier och byggt klossar och allt möjligt med dem. Så jag tycker det är så roligt. Och jag är ganska fräsch för att vara i 50-årsåldern. Så jag har krafterna kvar, känner jag. Men hur ska jag tänka nu? Hur ska jag göra för att söka jobb? Alltså jag vill gärna jobba på ett dagis. Kanske i Mallorca. Kanarieöarna. Eller kanske Thailand. Där skulle jag kunna tänka mig att starta ett dagis. För att det är så mycket svenskar där nere. Och jag tror att de är inte så vana att umgås med sina föräldrar. Barnen alltså. Och föräldrarna är absolut inte vana att umgås med sina barn. Så jag tror att föräldrarna behöver den här avlastningen. Så hur gör jag sen? Du är min jobbcoach. I want your help. Please. Du kan stänga av nu. Vet inte hur man gör? Nu ska jag visa dig. Vi tar det här utan kameran nu. Det vill jag inte dokumentera hur vi fixar det här. Stäng av kameran. Det är inte hur man gör, men då gör jag det. Hej, vi ses. Sådär.